Vad kan vi förvänta oss kan hända här? Jag tror att vi kommer... Det var någon som sa här före att det är väldigt god stämning på stan, en fin stämning. Och jag tror att vi kommer att få detta kommer bli en fridens plats. Det tror jag vi kan komma att förvänta oss och hoppas på. En fridens plats.